Jonsson, Socialdemokraterna, på interpellation 408 av Ola Johansson, Centerpartiet, bristen på byggmaterial. Ordet går först till statsrådet Johan Danielsson. Varsågod. Tack, fru talman. Ola Johansson har frågat mig vilka åtgärder jag avser att vidta för att på lång sikt säkra tillgången till byggmaterial så att Sverige kan hålla tillbaka kostnadsutvecklingen, minska bostadsbristen och samtidigt sänka klimatutsläppen. En hållbar och tillförlitlig tillgång på byggmaterial är en förutsättning för att upprätthålla den höga byggtakten. Att driva på klimatomställningen och skapa framtidens jobb är också prioriterat av regeringen. Den uppkomna situationen vid Cementas verksamhet i Slite påvisade byggsektorns sårbarhet vid störningar i cementförsörjningen. I framtiden kan det dock handla om sårbarheter kopplade till andra insatsvaror och verksamheter. För att stärka motståndskraften i råvaruförsörjningen och främja ett mer resurseffektivt byggande genomför regeringen flera åtgärder. Flera myndigheter har fått i uppdrag att genomföra en fördjupad analys och kartläggning av efterfrågan på cement, tillgången till kalksten och cement samt de logistiska förutsättningarna för import. Sveriges geologiska undersökning har dessutom fått i uppdrag att identifiera åtgärder som kan öka tillgången på och underlätta tillhandahållandet av alternativa bindmedel till betong. Vinnovas forskningsanslag har också förstärkts med 35 miljoner kronor per år 2022-2024 för en riktad satsning på forskning och innovation om återbruk, återvinning samt utveckling av nya och alternativa byggmaterial. Regeringen har också gett Boverket i uppdrag att kartlägga och analysera hur återanvändning och återvinning av byggnadsverk, byggnadsdelar och byggmaterial kan förbättras samt föreslå åtgärder hur cirkulärt byggande kan främjas. Bygg- och rivningsavfall är dessutom en av de prioriterade strömmarna i regeringens strategi för omställning till en cirkulär ekonomi. För att påskynda klimatomställningen inom byggsektorn har Boverket också fått i uppdrag att se över hur tillämpningen av klimatdeklarationer kan utvidgas och hur införandet av gränsvärden för byggnaders klimatpåverkan kan påskyndas. Regeringen lämnar även stöd till föreningen Trästad Sverige för att öka kunskapen om industriellt träbyggande då det finns potential att växla upp det industriella träbyggandet. Tillgången på träråvaror i Sverige är god. På uppdrag av regeringen har Konkurrensverket också utrett konkurrensen inom byggmaterialindustrin mot bakgrund av just de ökade byggmaterialpriserna. Myndigheten konstaterar att vissa byggmaterialmarknader präglas av bristande konkurrens, vilket har en betydande påverkan på prisutvecklingen för byggmaterial. Konkurrensverkets rapport och förslag bereds för närvarande inom regeringskansliet. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Ola Johansson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, talman, och tack statsrådet för svaret. Ja, man vågar inte tänka tanken att kalkstensbrytningen måste upphöra på Gotland när det nuvarande tillståndet går ut. För att kunna genomföra klimatomställningen i Sverige och Europa så är det en grundförutsättning att vi har tillgång till en egen storskalig tillverkning av cement i Sverige. Men det är bra att scenarion att man måste tvingas importera undersöks eftersom det kan komma att bli en realitet. Men för att det ska kunna vara möjligt så behövs det ju provtagningskapacitet för cement och betong som kommer från olika delar av världen. Det behövs ny infrastruktur i våra hamnar med cisterner. Kostnaderna för detta uppgår till miljardbelopp, för att inte nämna den tid det kommer att ta för att få allt detta på plats. Och var ska en sådan anläggning eller sådana anläggningar ligga? Talman, att finna alternativ till cement och betong som byggmaterial är ju viktigt. Det är känt att betongens klimatpåverkan vida överstiger träet, men cementindustrins ambitioner att nå klimatneutralitet ska ju också erkännas och uppskattas. Betong är viktigt för vårt övriga samhällsbyggande, inte bara bostadsbyggandet. Men cementfrågan, fru talman, kommer kommande fredag att diskuteras då Karl-Peter Thorwaldsson kommer till kammaren för att debattera en annan interpellation från mig i den här frågan. Det finns många andra faktorer som påverkar bostadsbyggandet, och den här debatten skulle även kunna handla om materialtillgång, återbruk och kostnader.
Priserna på trä påverkas av den import vi inte längre vill se från Ryssland. Parkett är det brist på eftersom mycket av den här parketten, ekparketten, tillverkas i Ukraina. Men i övrigt, enligt byggmaterialhandlarna, så går försäljningen bra till privatpersoner trots ökade kostnader. Resurseffektivitet, det är kanske det säkraste sättet att hålla kostnaderna nere och minska klimatpåverkan. För det bästa byggmaterialet är ju det som inte behöver forslas till byggarbetsplatsen, alltså inte användas. Det näst bästa borde ju vara att det som används också återanvänds i sin ursprungliga form. Och det näst därefter så kommer ju det material som är återvunnet eller produceras av återvunnet material. Det är mellan 12 till 13 miljoner ton av det byggmaterial vi använder som blir avfall. Och utav detta så är det 0,6 miljoner ton som är farligt avfall som man alltså måste ta hand om. Det är ju givetvis oacceptabelt mycket. Ungefär hälften av allt avfall återvinns enligt Boverket och resten läggs på deponi. Ett annat exempel på återvinning, det är foamglas, det vill säga krossat bilglas som kan användas för husgrunder och ersätter betong. Och byggnaden är lätt, till exempel i trä, och det handlar om ett fåtal våningar. Och vad gäller kostnader så ska ju livscykeln också beaktas. Och det är inte självklart att byggmaterialet som är billigast inköp är det som är mest kostnadseffektivt. Så valet av material kan ju också vara beroende av bostadsmarknadens funktionssätt och dess incitament att renovera, bygga till låga kostnader och bygga för den efterfrågan som finns. Det vill säga villkoren för de som har att bygga och förvalta bostäder, de som äger och hyr ut till människor, de som säljer, bygger för att sälja och inte minst för hyresgästerna, villaägarna, bostadsrättsinnehavarna. Centerpartiet har sett till i samarbete med regeringen att det finns ett grönt avdrag som främjar klimatbra investeringar i solceller, laddmöjligheter till exempel. Och kanske skulle valet av hållbara och återbrukade byggmaterial också kunna främjas med ett liknande avdragsmöjlighet för privatpersoner och bransch. Och det här är någonting som bland annat byggmaterialhandlarna föreslår. Och min fråga den rör ju såväl tillgång som kostnad och klimatpåverkan på tillgång till bostäder, så den är bred. Så jag undrar då hur statsrådet ser på incitament för att spara och att återbruka byggmaterial i högre utsträckning. Tack. Tack för det, statsrådet Johan Danielsson. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack till ledamoten för mycket intressanta och bra synpunkter. Tillgången på byggmaterial handlar, så vitt jag ser det, kanske om tre saker. För det första så handlar det om att säkra tillgången och effektiv försörjning av existerande traditionella byggmaterial. För det andra så behöver vi också samtidigt öka mängden och möjligheterna till återbruk och återvinning av byggmaterial, precis som Ola Johansson är inne på. Och för det tredje, och det tror jag är minst lika viktigt, så måste vi se till att få fram nya och hållbara byggmaterial och kunna använda de existerande, inte minst trä, i fler typer av situationer. Jag tog i mitt inledande svar upp en bred palett av de insatser som regeringen gjort på de här tre områdena. Så jag tänkte ta det här tillfället och säga kanske någonting mer om åtminstone ett av de här områdena vi arbetar på, som jag tror är av vikt för flera av de här tre perspektiven. Och det handlar om skogen. Jag var som sagt inne på det här redan i mitt första svar. Men skogen spelar en särskilt viktig roll i att producera alternativa byggmaterial. Och jag vet från tidigare samtal att skogen också ligger Ola Johansson nära om hjärtat. Och vi kan ju nu se att vi har en positiv utveckling. Antalet flerbostadshus i trä har stadigt ökat de senaste åren. Träbyggandet har tagit marknadsandelar. Nästan 20% av dagens nybyggda lägenheter i flerbostadshus är byggda med trästomme. Det finns potential, som jag sa, för fortsatt ökat industriellt träbyggande. Och därför genomför regeringen flera satsningar för att stimulera det här. Till exempel syftar ju det jag precis nämnde med krav på klimatdeklaration till att skapa bättre förutsättningar för byggherrar att välja klimatsmarta byggmaterial, såsom trä vid nybyggnad. Regeringen stödjer också Trästad Sverige med 2 miljoner kronor under 2022. Regeringen har också nyligen beslutat, igår tror jag,
om en proposition om certifierade byggprojekteringsföretag och att införa dem i lov- och byggprocessen i syfte att öka förutsägbarheten och effektiviteten i byggprocesser. Och det här förslaget bedöms underlätta för aktörer inom just industriellt träbyggande som har en hög grad av standardiserade eller repeterbara projekterings- och tillverkningsprocesser. Sen är det ju naturligtvis så, som Ola Johansson säger inledningsvis, att den uppkomna situationen på Slite, den visar ju att samhället, i synnerhet byggsektorn, är sårbart, beroende av en insatsvara och en enskild producent. Sen är det naturligtvis så, som Ola Johansson säger och som han kommer att debattera med statsrådet Thorvaldsson, att det finns inget enkelt och kortsiktigt sätt att ersätta produktionen på Slite. Och det är därför också regeringen fattade beslut i november om att ge Cementa utökat och tidsbegränsat tillstånd för att fortsätta sin verksamhet i Slite. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Ola Johansson. Varsågod. Tack talman och tack statsrådet för svaret. Jag går vidare i min diskussion här och säger att det är många olika faktorer som påverkar kostnaden. Och man kan ju konstatera att i ett byggprojekt inte är alldeles tydligt vad det är som kostar. Från byggmaterialindustrin så vittnas det om att entreprenörer måste förhålla sig till olika former av rabattsystem för att projekten ska gå ihop. Bara det faktum att deras val av byggmaterial påverkas av något annat än dess funktion och verkliga kostnad är ju illavarslade. Om man försöker dölja arbetskostnader med material och vice versa. Statsrådet vet vad jag talar om. En sund marknadsekonomi borde ju borga för transparens och valfrihet för beställaren. Och detta är ju en del av den byggbransch som vi också ofta anklagar för att vara ineffektiv. Och som statsrådet påpekar så är ju olika åtgärder för att främja det industriella byggandet kanske en lösning på det. Men platsbyggeri kan ju också vara industriellt, som bekant. En annan aspekt som också påverkar materialkostnader är olika certifieringar och märkningar som finns både nationellt och framförallt kanske i Europa. Bland annat för kemiskt innehåll. Och som med allt annat sånt så är ju syftet gott. Och det har skapat för att ge konsumenten information till exempel om en varas hållbarhet, giftighet, klimat eller miljöpåverkan. Men många av de här märkningarna har likvärdiga syfter och fodrar vart och ett utav att producenten låter testa sina produkter regelbundet. Kostnaderna för att verifiera, certifiera och märka kommer i slutändan också hamna på notan för slutkunden. Det är också något som byggmaterialindustrin vittnar om. Men det är ju bra och viktig information såklart. Det är ju data som ligger till grund för det är datan som ligger till grund för certifieringen som är det viktigaste, kanske inte märkningen i sig. Och det borde vara regeringsuppgift att verka för att rensa upp, förenkla också bland de märkningarna som finns och förekommer på EU-nivå. Det är mitt inspel till statsrådet. Men som vi konstaterar att trots märkningar och höga ambitioner så står bygg- och anläggningssektorn för en femtedel av Sveriges klimatpåverkan. Och det är ju vid tillverkningen av materialet tillsammans med själva byggnadens drift som står för det. Regeringen kan inte bygga sin bostadspolitik på att subventionera bostäder enbart. Det behövs genomgripande reformer av bostadsmarknadens funktionssätt. Och det kanske jag tål att upprepas med tanke på diskussionerna som har varit för ett eller två år sedan. Men min interpellation idag om byggmaterial så vill jag inte bara peka på riskerna med materialbrist utan också på behovet av att hålla kostnader nere och skapa goda villkor för alla aktörer inom bygg, fastighet och förvaltning, för hyresgäster och för de som själva eller gemensamt äger sina bostäder. Och eftersom jag har en minut kvar av inlägget så skulle jag vilja komma tillbaka till skogen. För det är ju också lovvärt att statsrådet talar väl om den svenska skogen. Skogen är ju fångar både in koldioxid och binder koldioxiden i en byggnad så länge byggnaden står kvar. Och kan man då dessutom återbruka byggmaterialet efter det antal år som byggnaden står kvar så är det ju också en miljövinst såklart. Men en avgörande fråga är ju faktiskt vilka förutsättningar vi ger för det svenska skogsbruket att kunna bedrivas effektivt. Kommer den svenska skogen att räcka till både för bioenergi, byggmaterial och andra typer av behov av kompositer och annat som vi kan använda skogen till? Det är också en viktig fråga att hantera. Så frågan är ju vad har regeringen egentligen för ambitioner att främja träbyggandet
med skogen och skogspolitiken som verktyg. Det kanske inte är statsrådets ansvarsområde, men gärna någon tanke kring detta. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Johan Danielsson. Varsågod. Tack fru talman. Tack Ola Johansson. Det är klart att det är precis som Ola Johansson säger att det är ju innehållet och informationen i certifikaten som är det viktiga. Det är ju också viktigt för att vi ska få till återbruk, cirkulära strömmar av materialet, att man vet vad det innehåller. Sen för att knyta an till det som jag uppfattar är den huvudsakliga frågan i det här inlägget, kostnaderna för byggmaterial, så är det ju mycket riktigt så som ledamoten säger att byggkostnaderna har ökat snabbt under ett antal år och byggmaterial har stått för nära hälften av den här ökningen. En del av de här ökningarna kan naturligtvis kopplas till särskilda händelser. Kostnadsutvecklingen för vissa byggmaterial har påverkats av covid-19-pandemin. Nedstängda tillverkningsanläggningar och störningar i globala logistikkedjor bidrog till en kraftig uppgång i priset av trävaror och armerat stål under 2021. Byggföretagen har också i ett öppet brev flaggat för att kriget i Ukraina kommer att kunna få rejäl påverkan på den svenska byggmarknaden. Exakt vilka konsekvenserna blir och vilken omfattning är dock inte möjligt att överblicka idag. Men i första hand väntas naturligtvis ökade energi- och drivmedelspriser påverka byggkostnaderna. Men det bedöms också sannolikt att priser på byggmaterial kommer att påverkas. Men att kostnaderna för byggmaterial har ökat snabbt under en längre tid indikerar, precis som Ola Johansson säger, att det finns konkurrensproblem på marknaden. Mot denna bakgrund gav regeringen också under våren 2020 Konkurrensverket i uppdrag att utreda just detta. Uppdraget slutredovisades i december 2021. Konkurrensverket konstaterar i sin slutrapport att det finns utmaningar för effektiv konkurrens på byggmaterialmarknaden. Det handlar om bristande konkurrens i byggmaterialindustrin såväl som byggbranschen i sin helhet. Därtill konstaterar man att bidrar faktorer som låg produktivitet, låg målgruppsvariation och en volatil byggtakt till ineffektiviteten på marknaden. Vidare lyfts ett antal faktorer som också ledamoten lyfter fram kopplat till bristande transparens, ersättningsavtal, där materialkostnader döljs och att olika former av rabatter och ersättningsavtal försvårar en effektiv prisbildning och produktbedömningar. Regeringen bereder just nu rapporten inom regeringskansliet. Men jag menar dock att frågan om just volatil byggtakt, som nämns som en av de här faktorerna till ineffektivitet på byggmaterialsmarknaden, kan vara värd att stanna upp vid i denna debatt. Bostadsbyggandet är naturligtvis en konjunkturkänslig bransch. Om ekonomin går ner så går oftast bostadsbyggandet ner. I många länder har man därför offentliga stöd som ser till att upprätthålla en lägsta takt i bostadsbyggandet. I Sverige hade vi också ett sådant stöd som långsiktigt hade kunnat bidra till mer stabilitet i byggtakten, investeringsstödet. Till och med februari i år har drygt 19 miljarder kronor i investeringsstöd beviljats till drygt 53 000 hyresbostäder. Att investeringsstödet avskaffades av Moderaterna och Sverigedemokraterna här i riksdagen kommer att få konsekvenser i form av färre hyresbostäder runt om i landet. Men det väcker också frågan kopplat till Konkurrensverkets rapport om avskaffandet också kan öka konjunkturkänsligheten i svensk bostadsbyggande, vilket då tyvärr också skulle kunna få negativa effekter på effektiviteten på byggmaterialmarknaden. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Ola Johansson, Centerpartiet. Varsågod. Tack fru talman. Det är ju inte förvånande att investeringsstödet dyker upp i en bostadspolitisk debatt. Det är ju i stort sett Socialdemokraterna och regeringens enda åtgärd för att öka bostadsbyggandet. Och det kan man naturligtvis ha, ett sådant. Men risken är ju att investeringsstödet som företeelse är någonting som bidrar till att hålla byggkostnader uppe. Eftersom byggkostnader är någonting som ersätts med investeringsstöd. Och ett avsaknad av investeringsstöd kan ju också verka som en utmanande faktor för att hålla kostnaderna nere. Och till exempel kostnader för byggmaterial. Och det är viktigt att statsrådet lyfter Konkurrensverkets rapport, som ju sannolikt är någonting som vi måste ta hänsyn till och som jag utgår från att regeringen kommer att vidta åtgärder med anledning utav. Och eftersom det här är det sista anförandet i den här debatten, så vill jag då se till så att påpeka att det är viktigt att så många som möjligt ska kunna efterfråga en bostad som de själva kan bekosta. Att man ska kunna erbjudas en möjlighet att få plats
plats på bostadsmarknaden. Och byggmaterial och byggkostnader är ju naturligtvis ett medel. Vi behöver ett varierat utbud och det är upp till var och en att bestämma hur och var man ska skaffa sig en bostad. Byggmaterial, arbetskostnader, kostnader för att planera och högt uppställda krav i plan- och bygglagen är också sånt som påverkar byggkostnaden och risken för överklaganden är ju en sån här sak också. Så att det finns en mängd olika faktorer som påverkar detta. Men till sist så vill jag påpeka vikten av att vi har och kan bibehålla en svensk cementindustri med högt ställda miljökrav. Naturligtvis är inte det möjligt så måste vi snabbt se till så att vi får en importmöjlighet och att det då sker från länder som vi kan känna oss bekväma med att importera ifrån. Men framförallt att vi har en skogspolitik och en byggpolitik som främjar användandet av inhemska material och återvinning och återbruk av byggmaterial. Tack för debatten så här långt. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Johan Danielsson. Varsågod. Tack fru talman. Och jag vill börja med också tacka Ola Johansson för den här spännande debatten. Och vi delar mycket av de uppfattningarna om vad som är viktigt på det här området. Det hörde jag inte minst i ledamotens sista inlägg. Det är ju naturligtvis så att Sverige behöver fler bostäder i hela landet som vanligt folk har råd att bo i. Och ett viktigt led i detta är att se till att vi har långsiktigt god tillgång till hållbara och kostnadseffektiva byggmaterial. Och som vi har varit inne på i debatten finns ingen snabb och enkel lösning. Men jag tror den goda nyheten ändå är att lösningen ligger i två saker som vi är väldigt bra på i Sverige. Nytänkande och innovation. Sverige ska förbättra återvinning av byggnadsverk, byggnadsdelar och byggmaterial. Och regeringen är fast beslutsam om att främja ett cirkulärt byggande. Det här är helt nödvändigt och byggsektorn står för 35% av allt avfall i Sverige om gruvavfallet räknas bort. Vi ska också hitta nya klimatsmarta och kostnadseffektiva material att bygga med. Samtidigt som vi också använder de klimatsmarta material vi har, såsom trä, på ett bättre och mer effektivt sätt. Flera material på marknaden gynnar konkurrensen, men det är också en möjlighet för en ny svensk grön industri att växa fram i hela landet. För vem vet, det är miljoner som det gemensamma idag avsätter för forskning och utveckling av nya material och byggmetoder kanske växer fram till nästa stora gröna svenska industriföretag. Det vore bra för jobben, det vore bra för bostadsbyggandet, det skulle trygga byggmaterialleveranserna i Sverige också. Så tack fru talman och tack, eller herr talman, och tack till ledamoten. Tack. Debatten med anledning av interpellation nummer 408 av Ola Johansson, Centerpartiet, om bristen på byggmaterial är därmed avslutad.